Välkomna till Valhallavägen 117 mitt i Stockholm. Till dramaavdelningen på kanal 1 vid Sveriges Television. Närmsta grannar är Militärhögskolan och Musikhögskolan. Här var tidigare regementsområde före TV:s tid. Det är här på gamla A1 som vi säger, som drömmar och visioner ska bli till TV-bilder. Det är här som dikten ska överträffa verkligheten. Om du skrivit ett manus som lämpar sig för TV-bruk, vill säga. Vad gör du här, Gösta Engström? Jag tänkte bara höra hur du gick med mitt manus. Tiger manus? Rag. Tiger Rag? Ja. Det har du lämnat in. Ja. Det tänker du förverkliga. Precis. Tack. Välkommen till A1. Tack. Ja. Har hon mycket av dig i sig? Ja, det är klart att det är ju absolut inget självporträtt. Det är det inte. Men man kan inte göra något och gå helt utanför sig själv. Jag har tänkt på många, haft många inspirationskällor. Min mor, bland annat. Birgit Kullberg, ja. Och också naturligtvis hon som gjort Giselle från början, Anna Laguna. Hejsan. Hej. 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 Klockan är jättebra. Och tiden på. Hejsan. Världen över har man jublat åt din Giselle. De stora ballettländerna har berömt henne. Vad kommer den svenska TV-publiken att säga? Ja, jag vet inte. Det är ju upp till var och en att bedöma den. Eller förkasta den, eller tycka om den. Men man kan aldrig arbeta med det för ögonen. Vad andra ska tycka, utan det är paradoxalt nog så att jag kan bara göra det för mig själv. Jag är den första publiken. Samma tak samsas nu allt som har med dramatisk gestaltning att göra. Från dans och opera till serier och pjäser för alla åldrar. En kraftansamling av resurser och kompetens. Här invigdes den svenska televisionen för 33 år sedan. Vill vi naturligtvis att den dramatik som vi ska göra ska bli väldigt mycket bättre än all den utländska dramatik som visas och som gör den bästa i världen. Mm. Den vill ni slå ut? Mm. Så bra ska det bli. Hallå, ett barn. Ja, okay. Här har du varit förr. Ja, fast det var länge sedan. Studio B och H. Var inte direktsändningar? Jo, jag tror till och med att det var du med på den tiden. Väl? Maja. Det som mormor har gjort där. När mormor var ung. Spelade teater direkt. Åh gud, vad hemskt det var. Vad hemskt, ja. Nu har vi andra möjligheter. Ja. Nu är du primadonnan Gittan i Brustna hjärtan. Ja. Döende primadonna som gör sin sista roll. Man har mognat. Man är som mormor, trodde man till dem. Gittan Linder.
Vet du om att jag alltid har älskat dig? Eftersom vi väl aldrig träffas mer så vill jag ta tillfället i akt och tacka för en mycket fin kväll och natt. Är du sjuk någon gång så ge mig en chans. Jag är läkare på lasarett. En turnébuss på väg. Brustna hjärtan. Manus och regi Carl Johan Sett. Med Yvonne Lombard. Helge Skog. Sara Kay. Och Björn Granat. A1 är arbetsplats för 140 personer, men också en mötesplats för både fotfolk och stjärnor. Roland Hassel, ny omgång av serien med Lars-Erik Berenett i titelrollen och Mikael Ekman som regissör. 25 spänn för den där. En liten grej. Det är inte klok. Sådan är kapitalismen nu. Är du kommunist? Nej, polis. Som deckare ser du cool. Du är oförutsägbar. Du är lite känslomässigt tafatt. Tycker du? Uh-huh. Ja, lite känslomässigt hämmad. Jo, men det är Roland Hassel. Han har lite svårt med att visa sina känslor. Uh-huh. Han kan inte gärna krama till exempel människor som han spontant träffar. Utan han har svårt med att visa sina känslor i Hassel. Det har han faktiskt. Mm. Så det är ett av hans karaktärsdrag. Ja, det är det. Håller du med? Jag jo, men det har han faktiskt. Som vi har skildrat honom lite grann alltså, så finns det mer. Är vi på gång med nya avsnitt? Ja, 4 stycken 90 minuters avsnitt. Va? Samma längd som vi hade förut. 4 långfilmer alltså? Ja, på rekordfart. 4 långfilmer ska vi alltså göra mellan den 15 november och den 15 juli nästa år. Lena Olin gör snart internationell filmkarriär ute i Europa. Men ännu väntar många roller inom den svenska tv-dramatiken på henne. Kommer det när Lars Norén och Björn Melander kallar? Då kommer man direkt ut. Ja. Komedianter av Lars Norén, skriven direkt för tv med Reine Brynolfsson, Lennart Julström, Gunilla Nyros och Lena Olin. Jag älskar dig. Jag kan ändå göra dig illa, det är inte farligt. Nej, det är inte farligt, men hemskt. Menar du att du är farlig? Nej, det menar jag inte. För guds skull. Du kanske skulle kunna tappa kontrollen och gå lös på mig på riktigt. Men det är det sista jag skulle göra. Det är absolut omöjligt. Skada mig allvarligt. Va? Här sitter jag ensam. Långt bort i ett främmande land med en liten sovande unge där uppe. Du kanske plötsligt inte vet vad du gör längre. Va? Det är bra att sluta nu. För att kunna spela Norén så måste man... Man måste ju alltid vara i situationen, förstå situationen. Jag tror ju att alla människor har alla sidor. Och det beror på vilken situation vi befinner oss i, hur långt vi drivs ut i oss själva. Och där är ju Norén då en utmaning att man kommer väldigt långt på sina egna stråk. Vad är det första som händer när du jobbar med en pjäs? Hur kommer den först till dig? Är det en replik, en bild, en människa, en tanke? Oftast är det väldigt otydliga bilder.
som svävar förbi, som sen ofta kommer tillbaka, blir större och starkare, och som kan vara ett uttryck hos en människa som är drömd. Rörelse i ett rum som jag sen kan börja skriva ut. Vad jag kan säga om de här stora författarna, det är väl att de är i mångt och mycket väldigt objektiva. På det sättet att de inte ställer sig över sina roller, utan de låter de här rollerna ta över dem. De skriver sina egna historier genom författarna. Jag förstår vad jag menar. Mm. Du sökte och fann Lars Norén. Hur kändes det? Ja, det var ju för mig ett mycket, mycket viktigt möte. Eftersom han är en sån stor dramatiker. Så jag har haft glädjen att få jobba med hans verk. Jag är väldigt tacksam för. Ja, ni träffar varandra vid rätt tidpunkt. Ja, kanske. Jag vet inte. Ja, för mig var det så. Och nu har ni tillsammans hittat Chekhov, kan man väl säga. Ja, så var det ett stort möte med Chekhov. Vi har gjort översättning tillsammans. Vi går och kikar lite på måten. Björn Melander och Lars Norén tänker jobba vidare med fler Chekhov-pjäser. Men först Måsen av Anton Chekhov. Lägger ingenting, inte kopek. Du är inte gett i vägen. Vad ska jag göra när han inte ger mig någon häst? Om jag slapp se dig. Ni har ändrat om här. Salongen har blivit arbetsrum. Konstantin kan sitta och skriva bättre här. Han kan gå ut i trädgården och fundera. Vad är min syster? På station. Hon väntar på Trigorin. Men hon är snart tillbaka. Jag måste vara allvarligt sjuk eftersom jag ansåg det vara nödvändigt att skicka efter henne. Konstigt. Nu ska vi försöka oss på att göra en maskin. Och då ska vi göra, ja, om vi ber om en maträtt från publiken, någonting som vi tycker väldigt illa om. Eller lasagne. Väldigt, det? Lasagne. En lasagne-maskin kommer nu att presenteras av detta skickliga improvisatör. Varsågoda, en lasagne-maskin. Vad var det? Kanske en båt som har sjunkit. Kalla på en dykare och ring polisen. Och du, ta med den här till Aftontidningen. Det är en bild på en roddare på vattnet. Se till att de skickar den till polisen. Polisen? Möt Harry Friberg, spelad av Örjan Ramberg, och hans polare Vesper Jonsson, alias Stig Rybe. Och en son i arbete. Bengt Lagerqvist arbetar med en pjäs av Per Lagerqvist, han som fick leva om sitt liv. Ja, det är faktiskt min pappa som har skrivit den här pjäsen. Han som fick leva om sitt liv. Och ja, det känns lite konstigt att syssla med någonting som
Ja, det är inte första gången i och för sig, men att när det är så privat som bakgrunden är. Mm. Han var som en mussla, din far, fråga om den här tiden. Ja, han var i huvud taget en mussla. Han berättade oerhört lite om sitt privatliv och vad han sysslat med. Så det har jag fått läsa mig till i böcker nu om vad som ligger bakom den här pjäsen av trassligheter och skilsmässor och allt möjligt. Så det var onekligen intressant. Jag kan ju tyckte att han kunde ha berättat det själv någon gång också. A1 på Valhallavägen. Folk möts, skiljs och återförenas. Ett slitstarkt par har börjat repetera Strindbergs fadren. Strindberg ska naturligtvis tas ner från hyllan. Vi ska inte gå på någon hylla där Strindberg finns, utan Strindberg ska tas ner. Från finhyllan? Ja. Och den här pjäsen gör vi ju, jag har alltid som målgrupp haft människor som inte har så mycket böcker hemma, människor som inte är universitetsutbildade. Det är min målgrupp, därför att det är de som ofta råkar ut för försäljare av alla andra slag. Politiska försäljare och rena krämare som inte har skaffat sig det skydd som språket och utbildningen kan ge. Och jag tycker ofta att det blir så, man kanske ska säga det, men att man pyntar till dem, man hittar på, man har dramaturger som leker med texten, men jag tycker inte att man så ofta känner på TV, och det är inte säkert att vi kan göra det heller, men vi ska försöka att man riktigt får kontakt med dramat som man kan få på teatern. Jag vet inte. Kanske beror på formatet, men det beror också på att man vill leka med tv-mediet, och på det sättet kan man, tycker jag, komma ifrån pjäsen istället för att nära den och lägga kinden till den, och det är väl det vi ska försöka göra här. Vi har bara jobbat i, vad är det, 10 dagar. Så. Maria von Rosen gör dramatiker debut. Då så. Men det ger mig ingen längre att träffa dig. Tack så bra. Fråga mig istället varför. Du frågar mig aldrig om något. Men vad är det jag ska fråga? Vad som helst. Vi talar aldrig med varandra. Vad fan är mina cigaretter då? Du, vi har pratat med varandra hela kvällen. Du berättade om din arbetskamrat Eva som var blev övergiven och var färdig att ta livet av sig. Men som inte ville ha någon tillbaka när han ville komma tillbaka. Men du frågade ingenting. Så här höll du på ett par månader sedan. Eftersom ingenting har förändrats så fortsätter jag. Jag älskar dig. Det är en man och en kvinna som inte kan nå varandra. Varken med känslor eller med ord. Och de försöker och de vill, men vet inte hur de ska förmedla det till varandra. Bygger du på egna erfarenheter där? Ja, det är ett hopkok av olika erfarenheter. Då så. Då så. Vi rivstartar redan imorgon med Saxofonhalliken, manus och regi Lars Molin, med Eva Gröndahl, Kim Andersson, Allan Svensson och Mona Seilitz. My lonely nights are through, dear. Since you said you were mine. Oh, what a difference a day makes. There's a rainbow Killar, before me. Dansar vi. Skies above can't be stormy. Since the moment. Och sen får ni fullt jobb att hänga med vidare under dramahösten. Lycka till!